I veckans Sparpodden... Om du vill liksom rädda världen och rädda klimatet så ska du jobba med metaller. Den stora utmaningen framåt för, för mänskligheten för allihopa, det är de stora metallerna, Det är koppar. Och så har vi precis här i dagarna börjat köra ett antal truckar utan förare. Nickelmängden försvinner. Risk försvinner. Dessutom så försvinner nickel av väldigt bra kvalitet. Det här är en utmaning för Europa. en utmaning Koppar, nickel, kobolt... Det är några av metallerna vi ska prata om idag. Geopolitik, Ryssland, Kina versus Europa. Och Mitt i denna storm så har vi bolaget och dess vd med oss. Jag säger Mikael Staffas, varmt välkommen till Sparpodden. Tack så mycket. Och Du är vd för Boliden. Är det, är det Nordens största gruvbolag? Eller hur, hur? Ja, det, det, det är vi väl kanske. Eller, eller på många jag brukar säga att vi är Europas största basmetallföretag eh, och det står jag för i alla lägen. När gruvor så kan vi diskutera om vi eller KB är störst, men basmetaller så är vi störst i hela Europa. Och när det kommer till gruvor så, man brukar ju ofta prata om att vissa gruvbolag är specialiserade inom en viss råvara, även om man nästan alltid producerar flera råvaror när man har en gruva. Men ni är väldigt diversifierade. Hur, hur ser affärsverksamheten ut? för er? Ja, Vi är diversifierade, det är ju sant. men vi har ju vår bas i det vi kallar basmetaller. Det vill säga koppar, och zink, nickel och bly. Men Sen har vi också ädelmetallerna, guld, och silver och sen har vi en av de här platina-grupperna, sen så palladium och platina-metallerna. Och sen en räcka andra metaller också, som kommer, men de blir ju mindre och mindre viktiga för den totala ekonomin. Och just nu så pratar man om elektrifiering, eh, bilbatterier och massa sånt. Där Där finns ju en hel del viktiga metaller. och då är det litium, kobolt och annat. Eh, hur står ni i Boliden i den här elektrifieringen? Ja, vi står oss väldigt bra. i elektrifieringen. Däremot har vi ingen i litium och vi tänker att inte ha något litium heller. Så att det, det, det får man leta efter hos andra. Och vi har inte eh, sällsynta jordartsmetaller heller, men vi har kobolt. Men framförallt så har vi ju koppar och nickel, som är väldigt viktiga metaller och även zink som spelar roll i elektrifieringen totalt sett. Varför inte litium? Därför att det är en helt annan sorts teknik att utvinna litium mot den gruvteknik som vi använder. Så att Vi har hållit oss borta från den delen där vi inte har någon specifik kunskap egentligen. Och, och än så länge så är det inte så att man tjänar jättemycket pengar på litium heller. Och i den här elektrifieringen och behovet av fler, och fler metaller så kommer ju väldigt mycket ifrån Kina, som är andrahandsmarknad. Hur stort beroende har vi här i väst mot Kina? Västs beroende av Kina är ju jättestort och det blir mer och mer påtalat. Inte så mycket av råvarorna kommer från Kina, det gör de delvis, men, men framför allt att det finns en stor del av vidareförädlingen som sker i Kina. Så det är klart att vi ett stort beroende. Och hur till och med kan vi göra oss mindre beroende i närtid när efterfrågan bara ökar och ökar? Ja, det där är en bra fråga. Det både mena med närtid. Och när vi är närtiden närmaste året, så är det svårt att svara. det går inte riktigt. Vi lever i en bransch där allting går i fem tio eller tioårsiker att investera. Men visst kan vi göra oss mindre beroende? Vi kommer nog aldrig kunna göra oss självförsörjande och det tror jag inte ens EU har satt upp det målet, men att göra oss mindre beroende av omvärlden för de här metallerna, inte för alla metaller, men framförallt metallerna som behövs för elektrifieringen, är ju nu numera ett tydligt mål. Och jag har inte hört exakt vad EU har... Men det, det jag kommer ihåg var, siffran jag kommer ihåg är 40 procent av några av de kritiska metallerna för batterier och så, vill EU ha som självförsörjande. Um, har ni märkt någonting från politikerhåll att uppmuntra er till att gräva mer och hitta och prospektera? Ja, det har vi nog märkt generellt sett. Man kan säga att tongångarna har ju ändrats rejält de senaste kan säga, fem åren eh, mot att de vill ha mer och mer av våra råvaror. Eh, och så får vi se nu vad, vad den här Raw Material Act kommer att få för konkreta bitar. Men det som du säger, att man säger att minst 15 procent av den nya råvaran, förutom återvinning, den nya ska minst 15 procent komma från Europa och minst 40 procent av den ska vidarefärdas i Europa. Eh, och det gör man ju inte idag på flera metaller, så det är klart att det här är en utmaning för Europa att komma upp i den här typen av självförsörjningsgrad. Och eh, på vilket sätt, hur, var det liksom, hur har tongångarna varit tidigare då, om man får jämföra med idag? Man kan ju säga att länge så var väl en, en, en tongång varit att gruvbranschen, är en en del av ett problem. Det finns miljöproblem kopplat till gruvbranschen. Vi vill nog helst inte hålla på med gruvor. Man kan importera det här. Det är inget större problem. De senaste åren, både med covid och med krig i Ukraina och andra bitar, har ju fått många att förstå att det är inte bara att köpa. När man köper så exporterar man ett miljöproblem som då är mycket större någon annanstans än vad det skulle vara här. Och samtidigt så har du hela den geopolitiska situationen runt när du inte är säker på att du har försörjning. Och därför så har ju, det har varit bakgrunden till att man har jobbat med den här lagstiftningen. som nu då är på väg. Nu, det är bara ett första förslag som har kommit, det är inte i lagen. men där man ska jobba mot att EU har en tydlig ambition att få en bättre försörjning. Där finns återvinning, vilket är en viktig del. Det kommer inte att alltså lösa hela problemet, men det är klart att det är en liten del mot, delväg. i det hela. Och Sen så har man handel i det här. Alltså att Man ska fortsätta att handla, då, helst med, med stater som anses vara vänligt inställda. Och så att man ska också ta fram mer metaller i Europa med mer, mer gruvbrytning. Och när du pratar om det här geopolitiska och, och så, finns det något konkret ni märker att eh, ni får? ni möjlighet att prospektera mer eller? Jag skulle säga att konkret vad det gäller ändrad lagstiftning så har ju inte speciellt mycket skett än, utan än så länge är det konkreta vi märker det är ju att det finns en helt annan tongång i alla diskussioner. Eh, däremot har vi kanske inte märkt direkt någon skillnad i lagstiftningen, men både det förslaget eller den utredningen som kom här för en vecka sedan om hur man ska justera hur man hanterar Natura 2000 i svensk lag. Det är fortfarande bara en utredning, det är inte en proposition, än, så är det en mindre lag, men alla har uttalat sig positivt om det hela. Vi är rätt säkra på att det kommer. Det kommer att hjälpa oss. Och sen om den här eh, kritiska råmateriallagen på EU också blir av som den ser ut nu. Jag, heller inte, inte jag heller har inte heller läst alla delarna, men det är ju tydligt sagt att om man kan få sitt projekt klassificerat som ett kritiskt projekt eller projekt med kritiskt innehåll så ska inte miljöprövning få ta mer än 24 månader. Och jag bara tänker, um, en del är ju era gruvor ni har nu, en del är potentiella andra fyndigheter. Hur ser läget ut i Sverige? Hur mycket hur mycket av de här råvarorna finns under jord? Ja, det finns ju mycket och det finns säkert mycket mer än vad vi vet, men det är lite grann en akademisk fråga, för vi måste ju hitta dem. Och det är en utmaning att hitta. Man måste prospektera. Det tar tid och det kostar pengar. Vi har prospekterat och vi har en del projekt på gång, så vi vet ju att vi har till exempel våran laverfyndighet som vi inte har något tillstånd för och det har varit en lång Lång tid på det här, tror jag, nio år sedan vi först talade om för att vi har den här fyndigheten och vi har fortfarande inte fått en bearbetningskonsumtion för den. Det där skulle kunna bli Europas största koppargruva. Varför pratar vi om storleksordning? Så det är klart att den är viktig i det här. Den skulle själv kunna öka självförsörjningen eller produktionen av kopparkoncentrat i Europa med kanske 10% eller 15% till och med. Så att det här är så liksom stora bitar och den har vi. och Den är ju ett resultat av prospektering som har bedrivits för 20 år sedan. Allt sånt här tar ju tid. Vi har också nyligen kommit ut med en ny malmbasberäkning. Det är hela biten men det som var intressant med en var ju Garpenbergsgruvan där vi har hittat ytterligare en, en, en mineralisering i närheten. och Sen har vi också utvidgat de befintliga mineraliseringar. Vi har, och det ser ju väldigt bra ut i Garpenberg. Och vi har också talat om för omvärlden att vi nu tittar på möjligheten att kunna expandera Garpenbergsgruvan kopplat då till de prospekteringsresultat vi har gjort. Men, men det här är ju som sagt, man ska må, det här är ju resultat av prospektering under lång tid och det är ju inte så att man bara knäpper med fingrarna och sen så har man färdigutbildade geologer som på en gång går på rätt ställen och hittar rätt saker. Eh, utan allt det här tar ju tid. Men samtidigt så du pratar om den här lavarfyndigheten som skulle kunna bli Europas största koppargruva. Och du pratar om att det har ändå gått nio år sedan man först började flagga för det här. Är inte det frustrerande då? Jo, och det har varit många vändor, frustration i, i, i den där. Så vissa har det varit det. Vi, vi har haft eh, många frustrerande bitar, men vi har inte gett upp den Vi har fortsatt och hållit på att jobba med frågan. Och vad på tal om just den eftersom det det lätt större än vad jag trodde faktiskt sen, sen innan. Men eh, vad är statusen där då? Statusen där är ju att vi, vi ansökte om det som heter bearbetningskoncession. Det är ju när ett gruvföretag får mineralrättigheterna och får ensamrätten på en fyndighet. I grunden äger ju staten alla mineraler i Sverige. Eh, vi har då inte fått det. än. Det föregicks av att den tidigare regeringen höll på fyra år och vände vidare på saker. Sen var det en lång vändning och vridning i olika domstolssystem runt det här. Till slut kom Högsta förvaltningsdomstolen fram till att på det sättet som EU-lagstiftning fungerar kombinerat med den svenska minerallagen så var man tvungen att söka, göra miljöprövning två gånger. Först en för att få ett Natura 2000-tillstånd och, och sen en riktig miljöprövning. Att göra det här två gånger anser ju vi är helt absurt. Baserat på det så tillsatte den gamla regeringen en utredning om hur man skulle kunna göra om i den här totala biten. Man ska fortfarande göra en fullständig miljöprövning. Det är inte det, men man ska göra det en gång. Och man ska göra det på slutet så att man ska kunna få den här så kallade bvs koncessionen utan att behöva göra en fullständig miljöprövning, det så kallade to naturhetsutståndet. Den utredningen kom för två veckor sedan. En utredning, en utredning det är inte samma sak som proposition och inte samma sak som att det fattas en lag. Men det låter i tongångarna som att vi ska kunna få en ny lag kanske redan om ett år eller drygt ett år. Det ska ju skrivas propositioner, det ska remissas och så, vidare och så vidare. Men vi är ett steg närmare? då? Vi är definitivt ett steg närmare. Men du sa någonting intressant lite tidigare i intervjun. Att, eh, när vi importerar från till exempel Kina-metaller så exporterar vi ja, de här eh, miljöpåverkan. Men eh, hur, hur står sig Boliden internationellt eh, i miljösammanhang? Vi står oss bra. Nu är Miljö väldigt många delar, så man kan säkert plocka fram någon bit där vi också kan bli bättre, men generellt sett så brukar vi säga det att vi tål att tittas på egentligen alla bitar. Om man tar bara några aspekter av miljö, det här är inte alltihopa, men du kan ta till exempel koldioxidfotavtryck så har vi bland de bästa koldioxidfotavtrycken för att producera metallerna som finns i världen, så det kan vi titta på. Vad det gäller utsläpp till till vatten och utsläpp till luft så ligger vi väldigt bra till, det kan man också jämföra. Vi ligger väldigt bra till på sådana här mer basala saker som säkerhet. Vi har inte haft ett dödsfall i vår verksamhet på 15 år. Då kan man säga, varför yst du om det? Det är väl klart att man inte ska ha några dödsfall. Men man ska komma ihåg att även väldigt seriösa gruvföretag av vår storlek har ungefär ett dödsfall per år i snitt. Eh, och, och då Går man då vidare till den diverse andra gruvor som inte bedrivs av seriösa gruvföretag så har man ju väldigt mycket dödsfall och andra arbetsmiljöproblem. Så där ligger vi bra till också. Eh, och vi har tagit det här ett vidare. Vi har tittat på sådana saker som biodiversitet. Här blir det väldigt svårt att jämföra därför att det finns inte riktigt bra statistik och alla gruvor finns i olika former av naturmiljö. Men vi tror att även där så ligger vårt sätt att bedriva gruvor väldigt bra till även om det behövs mer, mer så att säga, statistik, inte rätt ord, men mer jämförelsebitar, hur bra det är. Men vi har ju själva satt en ambition om att till 2030 så ska vi vara nettopositiva vad det gäller biodiversitet, vilket jag tror ingen annan har vågat säga än. Och, eh, ni har ju verksamheten inte bara i Sverige, utan det är ett antal länder. Mm. Eh, hur skiljer det sig? För mycket har vi pratat om juridik och lagstiftning och så vidare. Hur mycket skiljer sig lagstiftningen från land till land? Alltså man kan säga På ett sätt så skiljer det ju från varje land. Alla har sin egen lagstiftning. så det är olika på samma sätt. olika Men sen kan man sen ta de länderna där vi är verksamma, som ju är Finland, Sverige, Norge och Irland, så är det på sätt och vis kan du säga, samma sak. Det finns lagstiftning för att säkerställa olika former av äganderätter till mineraler lagstiftning för att säkerställa att, att man får miljötillstånd. och så vidare. Sen hur man söker om de här och hur de... GS och vilka principer som används skiljer. Men alla de här länderna som jag nämnde nu och faktiskt i det här fallet även Norge, som vad gäller just den här typen av frågor också är ett EU-land, har ju allihopa EU-direktiv i bakgrunden, så att det är klart att det är liknande, även om det rent praktiskt ser olika ut hur man, hur man söker och så vidare. En råvara som man pratar ofta om är extra kritisk, är kobolt, inte bara för att den är väldigt viktig, utan det är för att den också till stor del produceras i Kongo. Äh, finns lite på lite andra ställen. Men hur är äh, möjligheten att producera, Kongo, äh, producera kobolt hos er? Vi producerar kobolt till att börja med. Det här brukar vara en bit. Är vi en vi störst eller näst störst i Europa på koboltproduktion? Det vore lite på var man befinner sig. Det här är ju en bi för oss. Vi har ingen koboltgruva utan den kobolt vi har. Idag kommer det från Kivitsa-gruvan i norra Finland. Vi hade, det kommer även kobolt från Kyrilacht gruvan så länge den var öppen också i, i östra Finland. Eh, jag tror att det är väldigt få som startar en gruva, om ens någon, för att det finns kobolt. Utan det är som en bimetall till ofta nickel och ibland till koppar som man får fram kobolt. Och det är därför som det är så svårt att, så att säga, förse världen med kobolt. Utan det som krävs för att man ska få mer kobolt i världen det är ju att det krävs, öppnas mer nickelgruvor och mer koppargruvor. Då får man kobolt som metall på vissa ställen. Men Innebär det inte att man får en överproduktion av nickel? för att på kobolt? Nej, därför att, det är, jag skulle säga att bristen på nickel är också påtaglig framåt. Jag skulle säga att Om man funderar på vilka råvaror som är problematiska så pratas det mycket om de här sällsynta Och De är kanske mest problematiska för att det är 100 Kina. Men däremot så behövs det inte så många gruvor. Vad Så helt plötsligt har vi tillräckligt mycket och mer. Så att, och går man tillbaka ett antal år i tiden, kanske 20-30 år, så var USA helt dominerande på c jordmetaller. Men de har ju stängt gruvorna för de har blivit utkonkurrerade. Så att det har ju varit en dålig affär att hålla på med C-synta jordmetaller. Så att, det är väl inte det. Men jag tror att det stora utmaningen framåt för, för säga, mänskligheten, för allihopa, det är de stora metallerna. Det är koppar. All elektrifiering. Överallt i alla lägen behöver koppar. och Koppar gör vi redan av idag av med mycket. och har någonting som, Det är 25 miljoner ton ungefär i världen. Koppar som med som många tror ska dubblas då på 15 år. och och sånt där och Det blir 25 miljoner ton eh, metall som ska läggas till. Om man är men de här siffrorna säger att man tror det är 25 miljoner ton... Och då kan man tänka sig att En IT-gruva som vi har som ju är den största, den största koppargruvan i Europa. Den gör 100 000 ton per år. Det vill säga att du, du behöver 250 sådana gruvor nya i världen. Och det förstår ju alla att det, det går inte så fort. De varken finns eller det finns tillstånd eller det är svårt att bygga på. Så jag tror ju när vi sitter här om, när jag är riktigt gammal om, om 21 till år tillbaka, så är det koppar som folk kommer uppleva har varit det största problemet. Och nickel är liknande. Det är en stor metall där man också ska dubbla eller mer än så efterfrågan. Och det krävs mycket gruva för det. Säljs inte jordsmetaller. Det är som El har sagt att om de får ordning på det här projektet, de här höpikirorna, då löser de Europas med en gruva. Så löser de Europas problem, har de sagt. Det är inte min, det är inte min information. Nej, men vi ska ändå ta just, du nämnde Kiruna mm. lite grann och vi har fått in jättemånga frågor och det är alltid uppskattat. Men då går vi in på just Kiruna. Red Bull frågar, hur kan de nya fyndigheterna i Kiruna påverka Boliden på kort och lång sikt? Till att börja med, är de nya? <laughs> Nja, alltså, Per fyndigheten i Kiruna är ju jättegammal, så den är ju inte ny. Det är som, och att, den har, att det finns är, och metaller i den det är ju inte nytt heller. Däremot det som är nytt är väl att man har gjort en uppskattning om hur mycket som finns. Så det är väl det som är det nya. Eh, vi är ju inte direkt påverkade av det här. må finns en indirekt bit där för att, att få det här att fungera så behövs det ju ett industrilandskap runt det hela. Man behöver få fram till exempel svavelsyra som nog vi kan producera mer av. Svavelsyra är en intressant bit. Vi har ju producerat och är en av de största procenten av svavelsyra. Det har ju vanligt sett varit ett mer ett problem än en tillgång eftersom svavelsyra om man inte säljer det så är det ett miljöproblem. Och det är bland, Vissa längre att det varit svårt att sälja. Eller man har fått väldigt lite betalt för det. väldigt Nu finns det andra struktur, strukturella ändringar i svavelsyramarknaden vilket gör att den har börjat gå upp i pris också. Och sådär, Kopplat till de här och sådär, så kommer det behövas rätt mycket svavelsyra. och Där är, är vi med på ett hörn. Men annars har vi inte någon direkt påverkan i övrigt. Och, uh, utöver att ni har grudit så har ni ju smältverk. Mm. Till att börja med, börja Har alla gruvbolag smältverk? och Om inte, de har det, varför har ni det? Jag att, att Alla gruvbolag har inte smältverk. Det finns gruvbolag som har smältverk och det finns de som inte har några alls. Och Sen finns det ju då helt fristående smältverksbolag. som inte har några gruvor. Så länge du håller till sulfider... så starkt kan jag säga starkt Världens gruvor består av oxider och sulfider. Oxider kan man få fram färdig metall utan något smältverk och för sulfid behöver smältverk. Eh, man kan säga om det här att oxiderna håller på att ta slut fortare än sulfiderna, så att smältverk blir viktigare i den här biten. Och det är en viktig del utav förädlingen, även om förädlingsvärdet i smältverk är relativt lågt. Eh, vi är väldigt glada över vid den balansen vi har mellan gur och smältverk. Men det finns ju andra som har andra balanser och det, det finns för och nackdelar med alla modeller. Vi har varit inne lite grann på geopolitik och du nämnde också kriget i Ukraina. Och En effekt på det är ju energipriserna. Mm. Och, rätt med mig om jag har fel, men de här smältverken är energikrävande. Mycket, energikrävande. Mycket energikrävande. Hur påverkar det er verksamhet där? Vi påverkas av det egentligen ganska mycket. Nu i sig, När vi pratar om det här just nu så är ju faktiskt energiprisen på väg ner igen. Men under året under 2022 så påverkades vi mycket. Dock mindre än många av våra konkurrenter. Och vi påverkades ju i flera olika led av det här. Allt ifrån att när vi, våra sprängämnen och en kemikalier har ju en stor gaskomponent i sig. Så de blev väldigt mycket dyrare ganska fort. Och sen blev ju elen dyr. Det tror jag alla är fullt medvetna om. Där har ju vi klarat oss bättre än våra konkurrenter eftersom Dels så befinner vi oss i Skandinavien, som trots hur mycket vi vi om att vi har höga elpriser är de faktiskt något lägre än vad i det är i resten av Europa. vilket är bra för oss. Sen hade vi också en väldigt stor del av vår försörjning på långtidskontrakt så vi klarade också oss bättre under fjolåret än vad många andra gjorde. Så att, ja, Vi har haft en rejäl prishöjning. Om vi tittar totalt sett på våra inköpta varor så hade vi en 20 procent inflation 2022 mot 2021. Och Det är ju inget bra. Det är liksom jobbet överhuvudtaget. Men så var det ju en större inflation på metallpriserna så att netto så, så tjänade ju vi mer pengar 22 än tidigare i den här allmänna blandningen. Ja men På det så har vi en eh, tittarfråga vi fått in från eh, Niklas Tellander som undrar vad är de absolut största utmaningarna för Boliden just nu? Och då vill han inte ha bara regulatoriska utan lite ja. andra grejer. Det som är speciellt för Boliden generellt sett, det är ju att vi har otroligt stor capex-nivå. Vi är ett stort investerande bolag. Vi är en kapitalintensiv industri och att se till att man både väljer rätt investeringsprojekt och sen genomför det på ett bra sätt det är alltid en stor utmaning. Sen är det Dessutom så att 2023 nu så har vi den största investeringsnivån någonsin som vi har någonsin haft. Vi hade den högsta nivån redan 22. Då gjorde vi med 10 miljarder. investeringar. Och I år så har vi 15 miljarder. som vi har kommunicerat ut till marknaden. kommunicerat Jag tror att vi är den största investeraren i befintlig verksamhet på hela Stockholmsbörsen. Jag gärna Rätta mig om jag har fel. Det kan finnas någon som har med, Men kan finnas mer. Vi är betydligt större än vårt allmänna storlek. Vad det, gäller det, här. Och det är klart en utmaning att säkerställa att de här 15 miljarderna verkligen landar precis på rätt. ställe. Så det är ju vår stora utmaning. Vi måste både säkerställa att inte 15 blir något annat än 15 och att tidtabellplaner hålls och att vi dessutom får fram verksamheter som är fullt funktionsduliga. Jag vill inte på något sätt säga att, det här, att jag inte tror att det kommer bli så. Det kommer att bli så här, men det är klart att vi ägnar mycket tid och kraft åt det. Jag kom precis från Norge och Odda, där ju vi nu bygger ett nästan helt nytt smältverk i ett gammalt smältverk. Vi expanderar rejält produktionskapaciteten från 200 000 till 350 000 ton, men vi gör också om processen så att vi kan utvinna mycket mer bimetaller än vad vi kunde förut. Och det är klart att sånt här är viktigt att det blir rätt och det ägnar vi mycket tid och kraft åt. Men rent konkret, vad, vad mer används de här 15 miljarderna för det, det är mycket pengar som ska läggas på ett och samma år? Vi brukar säga Av de där 15 miljarderna så är ungefär hälften kopplat till tre specifika projekt. Odda-projektet i, i Norge, där vi då bygger ett, ett helt nytt smältverk. Det, är en, det i sig har jag är den största industriinvesteringen i Norge någonsin på fastlandet, om du räknar bort oljeindustrin. Vi, vi bygger i Kristneberg uppe i... i västerbotten så bygger vi ut för att ta hand om en ny mankropp som heter rävbliden i Kristinebergsgruvan. Det här ska också bli peppa peppa tar ett trä, för vi på med en teknikutveckling också, men det ska också bli eventuellt helt fossilfritt. Det vill säga vi kommer att bara köra en helt på el, hela produktionen och hela uppfodringen i Kristinebergsgruvan och Vi hoppas att vi ska lyckas med det. Så Det, är ett, och det tredje stora projektet är ett projekt som kanske inte är så kul, men väldigt viktigt. och Det är att vi måste, för att kunna säkerställa driften i IT-gruvan så måste vi förstärka dammarna där. och Då måste vi också bygga om en massa infrastruktur, så där har vi också ett stort projekt. De där två tre tillsammans är hälften av pengarna. Den andra halvan är liksom det vanliga, de, på att säga. Men gruvföretag håller hela tiden på med stora investeringar. Vi investerar i att vi Bygger ut normalt så gruvorna hela tiden expanderar. Alltså, även om vi produktionen är densamma så måste vi bygga ut nya det vi kallar för tillredning, så alltså ny infrastruktur för att komma liksom längre åt in i gruvorna. Man kan ju inte bryta samma ton två gånger. Vi jobbar med det som kallas för gråbergsbrytning eller stripping, det vill säga när man tar bort icke-fyndigt material från ytan för att komma åt någonting som ligger under och det. Och sen har vi stora vanliga, klassiska ersättningsinvesteringar. Allt eftersom vi sliter ner befintlig infrastruktur och maskinpark så behöver den ersättas. Hallå! Har ni koll på Nordnets Private Banking-erbjudande? Ni som är Private Banking-kunder på Nordnet får förmånlig courtage kanon med man och även förmånlig utlåningsränta. Men utöver detta får man även Förmånlig sparränta på ISK, kapitalförsäkring eller sparkonto. Men hur blir jag private banking-kund? Först och främst, det här är en helt gratis tjänst. Och Det du behöver är att samla ett samlat sparande på 2,5 miljoner kronor. Och I de här 2,5 miljoner kronorna kan du till exempel stoppa in din tjänstepension vilket kan underlätta för många att komma upp över gränsen. Så in på Nordnet, kolla in vår private banking-erbjudande och lycka till! Senare i Sparpodden Så har vi precis här i dagarna börjat köra ett antal truckar utanför den, helt förare. Men risken att vi skulle att säga, bli bortreglerade... Ja, det är den här ständiga frågan om bly. Norilsk har en väldigt bra kvalitet på sitt nickel. vilket gör att Nickelmängden försvinner, risk försvinner. dessutom så försvinner nickel av bra kvalitet. Det här är en utmaning för Europa att det finns nickel i framförallt den finska men även i den svenska berggrunden. Det är jag helt övertygad om. Och, eh, en sak till som jag... För jättelänge sedan, gjorde en intervju med någon av era medarbetare som fokade på självkörande bilar, eller framförallt var det nog eh, fordon. I ert fall. Hur, eh, och det här var nog 2017. Hur långt har ni kommit med självkörande fordon i era gruvor? Hos er på Boliden? Vi har kommit en, en bra bit, men det finns också mycket mer att göra. Det där vi har kommit längst det är med, med våra lastare, som vi tar malm ofta från ett brytrum och sen ska köra dem bort någonstans och lägga dem på en lastbil eller lägga dem mitt, eh, ner in, in i något mellanlager. Där så är det inte hela cykeln, men av cykeln kan köras helt själv. vilket gör att Samma operatör kan köra mer än en lastmaskin. Så Där har vi kommit ganska långt. och det är bra att över 50% om tar till exempel till som lastas med eh, automatlastning, fjärrlastning. Borrning, som är mycket i underårsgruvor och, och även i dagbladet för den delen. Där har vi också en väldigt stor del av borrningen som sker nu automatiskt eller på distans, men i princip kan du säga att maskinen klarar av väldigt mycket själv, men måste ändå ha en operatör som övervakar, för vissa moment måste fortfarande göras för hand, men då kan de göras fjärrstyrt. Det som är spännande just nu, och precis här i dagarna, det är också vad det gäller själva lastbilskörningen, och i, i ITIC då, dag, och så har vi precis här i dagarna börjat köra ett antal truckar utan förare, helt förlöst. Det här är de stora truckarna med 300 ton malm på lastet och 200 ton tomvikt, och 500 ton som kommer förande. Det här är de första bitarna runt det här. Vi kommer att börja i första steg tror jag att automatisera åtta stycken truckar som kommer gå själva. De första av dem är redan igång och går just nu. Och Det här kommer att gå vidare mot att vi kommer att få mer, och mer självkörande fordon. Inte för exakt alla delar av verksamheten, men för en större del av det. Och är det här för att kunna pressa ner personalkostnader eller vad, vad är målet? Ja, målet är att öka produktiviteten och det är klart att personalkostnader är en bit i det här. Men det är också så... Nu är det liksom där, det finns det en koppling för det är automation och sen så är det också elektrifiering. Och det betyder att vi kan nog köra lite mer tid. Eftersom vi inte har någon chaufför där så kan man köra i tider när till exempel spränggaser ligger, så man inte kan ha någon människor i området. Kan man köra ändå, då får man längre driftstid. Man kan också man kopplar till elektrifiering, faktiskt köra fortare. Så Vi får en produktivitetsökning på våra truckar förutom då bara att vi också har färre chaufförer igång. Men innebär är det liksom en lösning för att få upp produktionen istället för att öppna nya gruvor? Eller, jag tror att både och är men, ja. det här I grund och botten så är det ju så att om du öppnar en gruva så kommer du att driva den gruvan till gruvan att du har brutit ut allt som är värt att bryta. Och Då kan man diskutera hur fort man gör det, och det här kanske till rätt sätt gör man kan byta ut det något det fortare, men det blir inte mer total, för att få mer total metall. så måste du få mer prospektering och öppna fler gruvor. Det, det, det är inte så att du hittar, att du det råkar finnas mer metall i backen bara för att du kör utan chaufförer. Men om vi leker med tanken att uh, det politiska har ni mer, Ni har det regulatoriska mer, hur? Uh, och Du får göra liksom hur du vill. Vad hade du gjort då? Hade ni öppnat som många gruvor ni kan? Hade ni investerat annorlunda? eller Hur ser ditt drömlandskap ut? Ja, det där är en akademisk fråga, för att man, står ju där man står och måste jobba med det man har. Vi har ju ett antal större projekt som ligger liksom i vår pipeline vi har pratat om att vi ska förlänga livslängden i Kevitsa med det vi kallar Kevitsa omtag 5. Vi ska fundera på om vi kan bygga ut Garpenberggruvan. Till större bit. Vi har det som heter Tara Deep som, som funderar på hur man ska kunna fortsätta utveckla Taragruvan på Irland. Vi har Lave-projektet som vi nämnde tidigare. här som ett eget projekt. Och Vi har väl en del större projekt vi ska göra på smältverken också. Jag brukar ofta få frågan... Om du liksom, hur ska du prioritera med de här? Jag brukar säga att jag behöver inte riktigt prioritera därför att i realiteten, ingen av de här projekten som jag just nämnde är färdiga för att det är beslut idag utöver rent tekniska eller tillståndsmässiga skäl. Och skulle det vara så att helt plötsligt alla blev färdiga samtidigt och alla fick tillstånd samtidigt, ja, då måste jag ju prioritera. Då. Men, men just nu så har jag inte det för inte, nu är min. Min utmaning det är att säkerställa att vi får fart i den här projektutvecklingen, att vi får fram nya projekt via prospektering och gruvutveckling runt det här och att vi också får tillstånd för att kunna göra dem. Det är det som, som är vår begränsning. Det är inte tillgång på pengar till exempel. Det är inte egentligen tillgång på personal heller. Skulle vi få alla de här på en gång, då behöver vi nog kanske fler gör det vad vi har just nu, men just för att vara liksom normal takt så har vi också personal som vi klarar oss. Men du har nämnt eh, lite innan att man kan inte trolla fram eh, färdigutbildade geologer och det finns eh, annat. Fin upplever du att det finns en personalbrist med rätt kunskap att rekrytera? Det där är alltid en svår fråga att svara på därför att ja, jag kan ge ett exempel på att det finns ett antal situationer där jag har svårt att rekrytera. så det finns det. finns Men jag kan inte säga att jag generellt sett har svårt att rekrytera. Vi betalar ganska bra och har en tendens att kunna locka folk även från, från andra industrier att komma till oss. Så vi, är, vi stiger i ranking på såna här högskolerankingar och vi upplever att vi har bra söktryck. Jag var just, Det är mest anekdotiskt, men det var inte sant nu. Jag var just i Odda på norska västlandet Där har vi alltid utbildat våra egna operatörer via eh, Olika former av utbildningar som vi gör tillsammans med gymnasieskola och tillsammans med yrkesutbildningsskola. Och då har vi ett antal, ett antal praktikanter som, som går hos oss, som går tre år. Och Vi brukar ta in 20-25 varje år, och det har ofta varit ganska svårt. Vi har fått 20-25 och varit rätt nöjda. Det har varit ungefär så många sökande. eller kanske några flera ganska bra. Nu har vi i år helt plötsligt 100 sökande på de här 25 platserna. Vi har fått ett rejält uppsving runt det hela, vilket är kopplat till både det här med att fler och fler ser att metaller är faktiskt det som behövs i världen. Om du vill liksom rädda världen och rädda klimatet så ska du jobba med metaller. Plus att det liksom blir mer känt att det här är en industri som kommer att finnas länge. Vi finns ju ofta på udda ställen, även odda i Norge, lite udda ställen. Om du flyttar dit så blir du lite beroende. av är inte så lätt att hitta något annat jobb. Utan Om boligen skulle lägga ner så är det risk att du behöver flytta. Då blir det en massa andra konsekvenser. Nu tror jag att många tycker att det är absolut ingen risk att boligen kommer att lägga ner. I det fallet, zink kommer att behövas under hela den professionella karriären för många ungdomar de senaste 40 åren, och Då tar man sig också så där. Risken av att köpa hus och bilda familj på den typen av orter. Det är en positiv... Den här gamla negativa svängen av att liksom landsbygden avfolkades kan i vissa fall i alla fall bromsas upp. Och det, det ser roligt ut just nu. Men Om man pratar om investeringar, som ni ändå ska göra så, så har du också nämnt att det är långa cykler. Man investerar nu för nåt som kanske kommer ge nytta många år framåt. Hur ser du på risken att ni gör en investering, det ser bra ut och sen ändras det regulatoriska och man stoppas på mållinjen? Finns det någon sån risk du oroar dig för? Nej, det är inte så mycket. Det finns, jag skulle säga att Risken när man ändras under pågående drift är nog relativt låg. Vi har vissa sådana Lite knöliga exempel. Det har ju funnits lite blyregleringar som ibland har gjort att man kanske måste stoppa blyverksamhet och sånt. Men det är inte en stor problem. Då kan man mer fråga om det är så att marknaden försvinner. Finns det någon risk att vi investerar en massa pengar för någonting som marknaden inte vill betala för framöver? Och den frågan måste man alltid ställa så Jag tycker att risken är ganska liten. Vi som sagt håller ju på med precis det som världen behöver alla metaller som krävs för omställningen och så vidare. Så det känns ju som att den kommersiella risken är relativt liten, eller snarare på uppsidan att vi snarare kan få bättre metallpriser. Men visste det finns en risk. Det är ju den sekunden man tror att man alltid kommer att ha jättebra metallpriser så kommer det att utstå att ras någon gång. Men, men risken att vi skulle att säga bli bortreglerade. Ja, det är den här ständiga frågan om bly. Det finns ju alltid en vision om att bly skulle förbjudas. Nu är bly. Vi tycker själva att bly är en riktigt bra metall, har väldigt många fördelar och är någonting som egentligen värre än borde ta till sig. Så vi tycker att det är av den anledningen som vi försöker redigera bort den och det finns ju vissa som vill det. Sen är bly en relativt begränsad del av vår verksamhet så att det är inte så att boliden står och faller med bly. Men inte bly otroligt giftigt? Bly är väl inte... Om du tar bly i metallisk form, blytacka i din hand, så är det egentligen ingen fara alls. Du kan sticka på den där och göra allt möjligt. Det måste bly i vissa former. Om du tar den där bly blyet och smälter så du får blyångor upp i luften, då ska du något för försöka vara försiktig med att andas i det hela. Så visst finns det vissa former som bly absolut inte är hälsosamt. Jag tänkte som ja, och var, på blyfritt bensin. Det var ju en klassisk bit att man använde bly som ett smörjmedel i bensin som blev en blyånga som man andades in. Så ska man inte göra. Men idag används används bly huvudsakligen som en metall i batterier, bilbatterier och andra batterilösningar för stationära applikationer, till exempel såna stora batterier som står i källare på en sjukhus för att säkerställa att elen inte försvinner mitt under operation och så vidare. För såna applikationer är bly ingen fara. Och det är en billig och bra, praktisk beprövad metall som har väldigt hög... Eller de, de batterierna har väldigt hög driftsäkerhet. Och så vidare. Och givet att vi ska elektrifiera mer och mer samhället så borde blybatterier ha en väldigt tydlig roll. De är tunga, så de, de blir ju inte så att man ska ha dem som grunden för bilbatterier och köra runt med dem. Men allting som står stilla, så är blybatterier en väldigt bra lösning. Vi har tidigare pratat om det här med metaller från Kina, och så, men om vi tar det andra landet, Ryssland... Där vet jag att nickel, där är väldigt mycket från Norilsk mm. i Ryssland. Mm. Hur kommer man bort från det beroendet? för Det är väl en stor del av kakan bara i Norilsk? Ja, Norilsk är väl en av världens största nickelproducenter. Och producerar nickel. Och för att göra hela, nickel är lite mer komplicerad än andra metaller. Därför att nickel Ren nickel produceras nästan inte, utan nickel ska in i någonting. Nickel ska in i bilbatterier, nickel ska in i rostfritt stål och så vidare. Och det gör det att kvalitetskraven på nickel varierar väldigt mycket och framförallt så är det höga kvalitetskrav på det nickel som ska gå in i bilbatterier. De här nya moderna eh, litiumbatterierna som jag inte borde heta nickelbatterier, för nickel är som liksom det mest i, av det i det hela. Eh, nickel eller Norilsk har en väldigt bra kvalitet på sitt nickel. vilket gör att Nickelmängden försvinner, och försvinner. dessutom så försvinner nickel av väldigt bra kvalitet. Det här är en utmaning för Europa. Man kan konstatera att Trots att kriget har gått så här långt som det har gått så har Europa inte, och inte USA heller, och inte Storbritannien heller sanktionerat nickel som metall kopplat till Ryssland, och inte heller Norilsk nickel som företag. Och det är ju för att Europa har ett beroende nickel som är inte speciellt kul. Alternativet är, heter Indonesien. Det finns mycket nickel i Indonesien men nickel i Indonesien har, kommer av en annan sort har en annan geologisk eller kemisk sammansättning. Vilket gör att Det i alla fall hittills har varit svårt att använda det nickel till att göra bilbatterier. Av. Det finns teknisk utveckling som pågår, där, så det kanske går att använda sådant nickel också här i en framtid också till bilbatterier. Det andra problemet med Indonesien och det är nickel som kommer därifrån och det har att göra med den kemin som blir av det här är att det går åt vansinnigt mycket CO2 för att producera den, så att den ryska nickel är dessutom lågt på CO2. Så bra kvalitet, låg CO2, tyvärr från fel land. Ersätts av Indonesien, vilket kanske är ett bättre land, men tyvärr sämre miljöprestanda på många områden. Det är både CO2, men även gruvdriften inom ledsedeln har nog mycket annat att önska också. Så det här är en utmaning för världen. I det här så producerar ju Boliden också nickel och vi producerar ju nickel som rent kemiskt liknar det ryska nickel, så det är nickel av bra kvalitet, vilket ju inte är bra för oss då, så vi har ju en, en... Vi sitter även där i en rätt så bra situation vad det gäller. Hur stor är potentialen här om ni fick utvinna mer? Alltså på kort sikt så utvinner vi så mycket vi kan. Jag nämnde ju tidigare det här med Kevitsa omtag 5. Det är lite tekniskt kanske, men det är alltså en, en förlängning. Vår Kevitsa-gruva som den går och står idag kanske räcker i tio år till. Eh, och om vi gör ett omtag 5, som det heter, så vet vi inte exakt men det kanske skulle förlänga Kevitsa-gruvans livslängd ytterligare 10 år. Eh, så det skulle bli 20 år istället. Det här håller vi på att räkna på, för det kommer krävs en hel del investeringar. Vi tittar på, på de möjligheterna, men kortsiktigt så kan vi inte producera något mer. Vi kan inte trolla fram. Vi har egentligen inga... Av de fyndigheterna jag nämnt tidigare så har vi inte så mycket som har nickel i sig. Så att det, och Här kommer problematiken. Därför att, jag tror vi är 30 av nickelet som produceras i Europa idag. Alltså, vet, det det det. Och vi kan inte på något kort sätt göra något, något radikalt. Vi måste börja prospektera. Vi har nog egentligen inga nickelfyndigheter som står färdiga och väntar. Vi har kanske någon någonstans, men det är ganska liten. i sammanhanget. Det tror jag att så många andra har heller. Så att Europa måste ju börja prospektera. efter nickel. Att det finns nickel i framförallt den finska men även den svenska berggrunden det är jag helt övertygad om. Och, eh, på tal om eh, Norilsk, du sa att de har, man har inte sanktionerat just den biten, kanske för att man inte kan och så. Har ni några kopplingar till Norilsk Nickel som skulle kunna hamna under luppen ifall man hade en sån här sanktion? Ja, vi har, vi har en, en väldigt tydlig koppling mot Norilsk. I Harjavalta i Finland så har vi ett smältverk, ett koppar smältverk och ett nickelsmältverk. På samma industritomt så har Norilsk nickel, nickel ett hur nickel Vi har ett nickelsmältverk, de har ett nickel-raffinaderi. Vi har ingenting med varandra att göra rent vad det gäller materialströmmar. Så Vårt nickel går inte till dem, och och deras nickel går inte till oss och så vidare. däremot så delar vi industriområdet så Vi har 23 stycken avtal och som reglerar allt från omklädningsrum till energiförsörjning. Vi har gemensam vattenrening och en massa saker. som är gemensamma. Så att om Norilsk Nickel som företag skulle bli sanktionerat eller för en del av Norilsk Nickel som företag skulle bestämmas att lägga ner verksamheten i Harjavalta så får det påverkan på oss. Eh, inte så att vi måste lägga ner vår verksamhet, men vi kommer få kostnadsfördyringar eftersom vi kommer behöva bära en hel del kostnader som vi då delar på själva. Och allmänt då? Du eh, har ju uppenbarligen eh, fixat ett utrymme för investeringar i år, eh, men om man ser från aktieägarna då, om man inte... Om du skulle visa sig att eh, de här investeringarna är lite dyrare än vad det ger och så vidare, skulle man inte kunna tänka sig att man höjer utdelningen eller ger tillbaka på något annat sätt? Vi har en väldigt tydlig utdelningspolicy som har legat i ja, snart 15 år och som bygger på både en, en utdelning som är kopplad direkt till vilken vinst vi gör och sen en utdelning som är kopplad till hur balansräkningen ser ut. Vi delar ut väldigt mycket pengar också. Vi har ju höjt lite av vår utdelning och har en bra direktavkastning, så jag tycker att aktieägarna får det de har, eller det de, så att de klarar sig ganska bra på det Men frågan är ju egentligen om de här 15 miljarderna kommer i avkastning framåt. Och den här 15 miljarderna kommer nog ge re, re, rätt rejäl avkastning. Vi ska komma ihåg att boligen som företag har ju över tid haft kanske 15 avkastning på sysselsättning. Förra året så var det ju snarare upp på 25 procent avkastning på sysselsättning. Det var ett väldigt speciellt år, väldigt bra år för oss. Så att jag tror att man Som aktieägare kan vara ganska lugn med att när vi investerar pengar så skapar det värde. framöver. En sak man brukar prata om är att metaller generellt är ju inflationsskyddande i och med att det ju, man tappar i värde. Så samtidigt så är ju metaller som ni använder mycket i industrin. och Det är ju cykliskt och annat. Hur står sig Boliden i en lågkonjunktur? Det Den klart en lågkonjunktur att slå ganska hårt mot oss om lågkonjunkturerna är som de har varit historiskt, det vill säga att då går metallpriserna ner. För Det har ju varit en, en sån här typisk indikator. Så fort det blir till lågkonjunktur så rasar kopparpriset. Det är liksom det första som rasar. det där. Man brukar snarare säga att när det kopparpriset rasar det är först då som nationalekonomer vet att det är lågkonjunktur. För det, är liksom det är det som inleder alltihopa. Den här gången lite speciellt eftersom, eftersom det finns en underliggande efterfrågeökning kopplat till omställning och rektifiering och allting sånt. Så än så länge har vi inte märkt det. Kopparpriset har ju snarare gått upp. En trots att alla märker att det börjar komma lågkonjunktur och vi stiger räntor. Och, och så vidare. Men om det skulle bli ett liknande förlopp som tidigare så har vi en bra både planering, finansiell planering och vi har säkerställt att vi har tillgångar, finansiella tillgångar för att hantera eh, lågkonjunkturer. Men om det blir en klassisk lågkonjunktur när rasat, så, så slår det direkt mot oss. Det påverkar direkt resultatet och kassaflödet. Och innebär det att du är lite försiktig till investeringar och vill få ner skuldsättningen, så att ifall det kommer en kris att ni står stadiga även då? Ja, det kan man säga. men, men skuldsättningen sätts ju till den här så den är satt att Vi ska eh, egentligen inte ha en starkare balansräkning än 20 skuldsättningsgrad. Och då räknar vi lite speciellt på skuldsättningsgraden. Och när vi då har en starkare balansräkning än så, vi hade till exempel en starkare balansräkning så den sista december då återställer vi balansräkningen genom att göra då både en direkt utdelning och en extrautdelning, så att vi pro forma kommer upp till de här 20 procenten. Och det är precis det som vi har föreslagit nu för stämman här i april. Avslutningsvis, om det finns något du ser fram emot lite extra i år? vad skulle det vara då? Det jag ser fram emot, jag kommer att svara på frågan, så vad jag ser fram emot nästa år, för nästa år fyller Boliden 100 år, eh, och det kommer att bli väldigt spännande år överhuvudtaget. Eh, då ska vi ju då naturligtvis fira det här, att det är 100 år sedan man hittade den ursprungliga Bolingruvan i Boliden och så grundade samhället. Vi har jobbat mycket med industrihistoriker för att få fram ett bra program runt det här. Alltså att för oss så kommer nästa år att bli väldigt spännande bara för att vi har blivit 100 år. För vi sammanfattar. Sen har vi också vår stora Skarpen, nej, förlåt, stora Odda-investering som ska bli klar och sätta igång under, under nästa år. Så det är väl det som är spännande. Vad det gäller året i år så är det nog mer att eh, jobba och gneta och hålla på. Vi ska se till att vi har ett, en bra verksamhet som fungerar bra av sig själv och dessutom ska vi se till att vi får de här 15 miljarderna investeringar på plats på ett effektivt sätt så att vi eh, utvecklar verksamheten. Och sen ska vi förhoppningsvis också få jobbat vidare med de här projekten jag har nämnt här som vi behöver både en del mer prospektering och utveckling och kanske tillstånd. Jag tror inte vi, något av dem kommer att komma upp för beslut under 23 utan det är snarare 24 eller kanske 25 som vi hoppas att kunna besluta om något eller några av de här projekten jag har nämnt. Intressant. Det, är en, det låter betryggande och i en spännande och svängig omvärld. Och med de orden får jag tacka dig, Mikael, för att du var med i Sparpodden. Vi i är såklart tillbaka redan nästa vecka. Ni får inte missa det. På återseende. Och stort tack, Mikael. Tack själv. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!